Maria Forsblom bekräftar misstankarna, med kyssen i direktsändning. Maria Forsblom får en puss i direktsändning och kan inte sluta le. Och nu uppmärksammas allt. Maria Forsblom, 38, har jobbat på Nyhetsmorgon i många år och är en riktig favorit TV-rutan. Ja, det blir tydligt varje gång hon dyker upp i programmet och totalhyllas på sociala medier. Och nu hyllas hon även på Nyhetsmorgons Instagram-konto, där vi får se den speciella pussen. Maria Forsbloms lycka lyser igenom. Vi ser Maria på veckovis basis i Nyhetsmorgon, men under måndagen höll andra programledare ställningarna. Vad Maria gjorde istället, firade får man anta, det var nämligen programledarens födelsedag. Något som Nyhetsmorgon såklart uppmärksammar även om Maria inte var i rutan själv. Ja, på programmets Instagram-konto kan man läsa. Hipp hipp hurra, igår blev vår kära Maria ett år visare, smartare och äldre. Konfettismällare, hoppas du hade en ljuvlig födelsedag, födelsedagstårta. På bild får vi se ett ögonblick som Maria måste hålla särskilt kärt, tagen under en sändning där det blev hundgos. Ja, programledaren får faktiskt en härlig puss från den fyrbenta krabaten, som här nu även är med och markerar Marias födelsedag. Maria Forsblom glad i Nyhetsmorgon. Och visst har man kunnat misstänka att Maria älskar hundar. Det fick vi en hint om senast förra veckan då två vovar var på besök i studion. Närmare bestämt var veterinären Christophe Bojon med i programmet med hundarna Cabus och Teddy för att prata om eksem och klåda för våra fyrbenta vänner. Och ingen var gladare än Maria, hon kunde inte sluta le. Och nu bekräftas alltså att hon är en hundvän igen, när vi får se den underbara pussen.